Hej och välkomna till Fyrverkeributiken. Nu är det snart tid att vi ska öppna. Nu är det bara 2 dagar till. Sen är det fredag morgon klockan 8. Vi har fått mycket frågor på att ni vill se filmer och sådär. Vi lägger på upp filmer efterhand, men ni kan även gå in på andra kanaler och se våra filmer. Då har vi bland annat en som heter Pyro in the North som ni kan gå in och titta på. Och ni kan, ska vi bara läsa här, fyrverkeri.se-olsson på Instagram kan ni också gå in och titta. Och vi har även Vilda Väsby som ni kan gå in och titta på våra produkter. Så att vi lägger upp så snabbt vi hinner här, men ni kan även gå in och titta på dem här. Så hjärtligt välkomna till öppningen den 20.